bli intresserad av att vilja läsa en bok så krävs det ibland väldigt lite, då jag har vissa teman som jag är väldigt svag för. Och ibland är det att jag behöver veta om en bok också. Har en bok någon av de här temana, så vill jag läsa boken. Här kommer några teman som jag är extra svag för utan inbördesordning. Men först ut så har jag ändå ett helt land. Utspelar sig en bok i det här landet, eller om en karaktär är härifrån. Det är Skottland jag pratar om. Och det här är en kärlek som väcktes via Outlander. Jag har själv inte varit i Skottland. Men ibland så får jag ju det via böcker och det är alldeles underbart. Sedan så har jag någonting som jag tyvärr inte stöter på allt för ofta. Och det är tjejgäng. Jag är själv del av ett tjejgäng och jag vill ju relatera när jag läser. Så jag vill väldigt gärna läsa om tjejgäng. Tyvärr så är det ju som sagt inte jättevanligt. Det finns såklart kvinnlig vänskap, men på sin höjd så är de tre stycken och inte så jättebra kompisar. Utan jag söker fortfarande efter en grupp tjejer som stöttar varandra, respekterar varandra, är bra kompisar. Ge mig det. Och nu har vi kommit till väsen som jag har en förkärlek för. Jag säger inte att de här inte finns, men i böcker så finns de i allra högsta grad. Och just änglar har jag haft en fascination för väldigt länge. Och den kanske spröddes på extra mycket när jag började kolla på tv-serien Supernatural. Och med just änglar älskar jag att de inte är så fluffiga som man tror. De har faktiskt inte tid för ditt fluff överhuvudtaget. Men tyvärr är de inte lika vanliga just böcker som mitt nästa väsen. Och det är häxor. Med häxor så gillar jag att det oftast är tjejer man får läsa om. Och att de finner sin fulla kraft inom sig själv. Älskar det. Sen så har vi mina queers. Alltså jag blir inte längre lockad av att läsa en vanlig roman om premissen är cis-heteropar, träffas, romans, nej, 0% intresserad. Men om man däremot får följa personer på HBTQ-spektrat, då vill jag mycket hellre läsa den boken. De utstötta, de missanpassade, de som samhället inte riktigt vill kännas vid, de vill jag läsa om. Speciellt om de måste jobba tillsammans, till exempel som i Six of Crows. Sist ut har jag historien. Alltså utspelar sig en bok i en tid som inte är nu, då blir jag mer intresserad av att läsa den faktiskt. Och jag har börjat inse att jag nog inte har en favoritepok. Jag trodde att jag hade det med andra världskriget, men jag började inse att utspelar sig en bok i historien och jag får lära mig mer om den, då vill jag väldigt gärna läsa den här boken. Det spelar liksom ingen roll om det är vikingatid, om det är 1700-talet eller andra världskriget. Jag vill läsa boken. Det var alltså mina svagheter i böcker. Berätta jättegärna i kommentarsfältet om ni har några så här särskilda som ni har en förkärlek till. Jag hoppas ni har tyckt att den här videon har varit rolig att titta på. Och tyckte ni det så glöm då inte att låta mig veta genom att gilla, kommentera, prenumerera om du inte redan har. Mega tack!